Oj då, så kan det gå i direktsändning. Jo, jag sa att här står jag bredvid den återvärda sångfågeln. Första priset, designad av självaste Ernst Billgren. Och har ett värde... Hallå? Måns! Var är du? Här, här, här. Men gud vad obehagligt. Vad är det som händer? Jag vet inte. Är det sabotage, tror du? Sabotage! Christer! Exakt det här har jag misstänkt hela tiden. Vi är hotade. Det är någon som vill vår tävling illa. Nej, men vem kan vilja oss illa? Ja, ingen aning. Är det kvällspressen? Är det norrmännen? Är det Skavlan? Vi måste reda ut vem det är som ligger bakom det här. Vi måste ringa Hamilton. Ja, du menar Kockerosch! Nej, jag menar Eva Hamilton. Va? Kan hon rädda oss? Jag sa det här. Det är för mycket snack och för lite verkstad. Jag ska hitta hotet och förinta det. Så här löser vi saken i Norrland. Conversation, a little more action, please. All is aggravation and satisfaction in me. A little more bite, a little less bark. A little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart. Baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Yeah, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Don't procrastinate, don't articulate. Girls, get late, but when we're wrong, ha ha ha!